Jag vill börja med att hälsa god morgon till alla som har kommit och jättekul att se så många har kommit idag. Jag vill för .ss del och för Anders Flodströms del hälsa välkomna. Anders är tyvärr däckad av en höst och komma då så att han kunde inte komma idag. Jag skulle göra så här att jag vet att många av er var med den 24 mars när vi körde liknande seminarium förra gången. Och bara kort summera, vad hände den 24 mars? Det intrycket jag fick med mig från 24 mars, det var att det fanns en väldigt stor samstämmighet i de här frågorna om att det är en jätteviktig fråga om digital delaktighet. Att publiken då, den fann verkligen varandra. Jag tog med mig det från den gången. Jag tog också med mig alla goda erfarenheter som fanns utifrån fältet. Vi hade ju lite olika berättelser om hur man hade gått tillväga för att, så att säga, utöva lektioner och annat. Och vi hade också de här berättelserna från Gun, från Boris, Helene och andra som hade tack vare utbildning blivit då digitalt delaktiga och vilket lyft det hade varit för dem. En annan sak vi snuddade vid var att det är ju oerhört bra att vi har en strategi för bredband numera i Sverige. Och alltså tillgänglighetsfrågorna som är väldigt viktiga frågor. Men vi saknar en strategi för användning av internet. Och det är väl en fråga som fortfarande hänger lite i luften. Hur ska man verkligen se till att sprida den här användningen? Vi ska under den här dagen försöka visa på hur viktigt det här är för hela samhället. Inte bara en enskild bankbetalning eller att man ska ta kontakt med kommunen, utan hela samhället är beroende av att användarna finns där ute. Och hur ska man då kunna åstadkomma någon form av nationellt kompetenslyft? Det är väl det som vi funderade på lite sist och det som vi förhoppningsvis ska ta det här lite vidare. Så att vi ska inte bli en repris på förra seminariet, utan vi ska försöka ta frågan vidare och framförallt då titta just på samhällsnyttan kring att man når, att man är delaktig, att användarna är delaktiga. Och vi ska också fundera lite på samordning. Vi vet att det är många här inne som gör goda saker. Kan vi inte på något sätt samordna oss? Och hur det ska gå till, det kommer vi komma tillbaka lite till senare. Så att det är min ambition att vi blir lite klokare vad det gäller den stora bredden och vi börjar fundera på hur borde vi inte kunna jobba tillsammans? Vi har en förebild i England som heter Race Online. Borde vi inte kunna göra något liknande i Sverige på det området? Men innan vi hoppar in i det så kan det ju vara på sin pass att berätta om varför gör .se det här. Och .se gör det här för att vi är en stiftelse. Och stiftelsens urkund säger att vi ska utveckla internet. Vi har tagit fram lite värderingar som vi säger att det här ser vi som då riktlinjer för det vi ska jobba för. För att hur ska man utveckla internet på bästa sätt? Det är inte helt självklart. Vi tycker om och tro på internet. Vi vill ha ett stabilt och skalbart internet. Vi vill ha ett internet för alla. Vi vill ha ett öppet och dela. Vi vill ha öppenhet och dela med oss. Och just den här tredje formuleringen, vi vill ha ett internet för alla, det är väl den som ligger till grunden för det här. Att ett internet utan användare är ganska värdelöst. Så att de här värderingarna ligger till grunden för de arbeten vi bedriver. Och arbetet med digital delaktighet är då en av cirka 12 olika områden vi har. Att det vi har gjort hittills är att vi i första hand varit finansiär och finansierat ett antal goda utbildningssatsningar. Vi började titta på det här området, så på vilket sätt kan vi bäst göra nytta? Och det vi upplevde var att just utbildning är ett område som är väldigt tacksamt. Vi har inga problem att få folk att gå på kurser, det är snarast kö till kurserna. Och det är kanske ett lite bortglömt område. Så att just finansiering av utbildning var något som låg naturligt. När vi hade kommit en bit på vägen så kände vi att nu vill vi gå ut och dela med oss av den här erfarenheten vi har fått från de satsningar vi har varit med och finansierat. Och det var då vi hade det här seminariet den 24 mars. Och det vi nu ser som målet för det här seminariet är som sagt, kan vi inte ta ett steg vidare? Kan vi inte börja prata om någon form av nationell samordning för att få ett ännu större grepp på det här? Och varför ska man göra det för? Ja, det vi ska komma tillbaka till under dagen och det som dagens eftermiddag strukturerat efter, det är just att se på att det är inte ett specifikt område utan det hela samhället. Så därför har vi försökt
lägga fram 5 tunga samhällsområden. Vi pratar om utbildning, vi pratar om vård och omsorg, vi pratar om arbetsliv. Vi pratar om det nyuppfunna ordet vardagsnära sysslor då, som inrymmer allt ifrån bankbetalningar, myndighetskontakter, beställa resor, e-handel och så vidare. Vi pratar om demokrati och integration. Och när man börjar titta på de här områdena så ser man ju som sagt, det är inte ett område utan det är alla de här områdena. Vi kommer få se siffror från just det här med vård och omsorg, hur viktigt det har blivit att använda internet för att söka vård och omsorg idag. Så att det finns ett gemensamt intresse i samhället, men i grunden så ser vi att det är någon slags folkbildningsfråga i botten för att kunna då se till att även de sena användarna kommer med på tåget. Så att pratar man digital delaktighet så är det naturligtvis mycket bredare ord än bara det vi ska prata om idag. Man brukar ju prata om tillgång, man brukar prata om kunskap och tillit. Att nu fokuserar vi på kunskap. Vi vill på icke sätt förringa det här med tillgång. Vi vet att det har bedrivits ett fantastiskt bra arbete för att sprida internet i Sverige. Att design for all och så vidare. Men vi har sett just den här kunskapsbiten som en sak som har släpat lite. Och det är därför vi har det här seminariet idag. En dag går väldigt snabbt så att vi hinner inte ta de andra aspekterna utan det får vi ta en annan gång. Det är också som så att man kan titta på olika segment och se att elitsatsning, ja det är väl väldigt viktigt för tillväxt i Sverige att man har en elit som faktiskt utvecklar nya tjänster och så vidare. Breddsatsning för att få upp volymerna, men det vi fokuserar på idag det är de sena användarna, de som inte riktigt har kommit med på tåget och vad ska man göra åt det? Så att dagens fokus är just på kunskap och sena användare för att uppnå den här ökade digitala delaktigheten.